och välkomna till en helt ny video. Idag hörni så ska vi göra en mukbang med min kusin Felix. Så ja, vi har tänkt att göra det. Glöm inte att likea, subscriba, så kör vi igång. Okej, ja, de här lilla grejerna jag har fixat idag är väldigt bra äckliga saker. Ja. Nej, det där var lite cringeigt. Det här är typ det äckligaste jag vet. Soja. Så jävla äckligt. Ja, och så har vi lite, vad är det här? Aromat. Ja. Aromat. Och så lite enbär. Vi har lite enbär här också. Eller vad fan, det är enbär. De är typ torkade jävla bollar. Ja, och så har vi lite dill och citron, fiskdressing. Oh. Det blir nice. Och vilket tycker ni äckligast? Ni får skriva ner i kommentarerna. Inte om vad tycker du om då? Jag tycker om den och den och den, fast inte den där. Ja, det är ju Felix lilla lillebrorsa. Okej, vi skjuter bort vilken. Ska vi börja med den? Jag vill börja med den där. Ja, vi börjar med den här. Okej, vi börjar med den här med runda bollarna. Bra, runda bollarna som man ska se. Vi ska inte ta rutna. Hur många tar vi var då? Tre var. Ja, tre var. Jag vet inte fan det. Kommer vi gå inte. Kolla, no clickbait. Oh shit. Okej, man kanske inte ser mina bär. Ja, bra. Så tar jag tre stycken. De luktar inget. De smaker, smakar säkert ingenting. Tänk sig du tre. Hoppas de är jättegoda. Så, då kör vi. Skål. Och vad fan var klart? Vad smakar de? Det smakar typ askonstigt. Det smakar typ russin eller något. Nej. Hans bil. Hans bil. Nej, det är Jag får inte höra. Hans bil. Jag var färg. Fy fan vad kul. Hans bil. Åh, oh, förlåt för att vi bara lämnar video, men det där var vidrigt. Åh, fy helvete, verkligen. Nu tycker jag att vi tar nästa sak. Så ja. Den där är jättesnabb. Den där är snabb. Åh, du, den här är jättesnabb. Den, okay, där är ett stort hål. Ja, det här hatar jag. Det är så jävla äckligt. Åh, det här är pissröv. Det här är så jävla äckligt. Jag tänker inte om det på någonting. Jag hatar det. Så, no clickbait. Du kan inte se men. Fuck också. Jag kommer hälla på kameran. Okej, vi... Du tog ju typ för mycket. Okej, nu äter vi det. Ja, det var då fan inte gott, men så där jävla äckligt var det inte. Not funny! Var det bra, Fällan? Hans bil. Det var också pissäckligt. Felix, vad gjorde du precis? Men spelar du, Felix? Okej, jag är typ kvar så jag på skeden. För det var så jävla äckligt. Sätt inte upp det där nu. Okej. Vad tyckte ni? Tycker ni det här är gott? Skriv ner i kommentarerna fortfarande. Okej, jag undrar. Nice, like, subscribe. Här har vi lite aromat. Ska vi ta det? Åh, fy fan. Det här är gott tycker jag. Jag vet inte. Det luktar misko för in i helvete. Men du kan ju fan inte ta på sojan. Du får väl gå och skölja rent. Det går ju spya. Smart. He's really smart. Här har du lite aromat. Det är mycket gott. Aromat tycker jag. Här har jag det mycket soja. Och vi har inte Karlmans senappulver. Förlåt om vi har det. Vi kanske kommer göra i den här videon. Ta, vad heter det? Kaffepulver. Ew. That sounds good. Okej, okay, ja. Men nu vi tar och... ja, skål. Skål. Alltså, den var fan god. Med sojan. Det är så jävla starkt med
här om maten, så man känner inte typ inte ens soja. Alltså det smakar typ såhär kycklingnudlar, kycklingsmaken i nudlar. Det, jag tycker det smakar mat. God. Mm. Okej. Okay. Vi kanske, ska vi köra, vad heter det, kaffepulvret? Ah, okej, okay, vi gör det. Jag hämtar kaffepulvret. Den är slut. Ja, åh, nu kommer det lite. Det var ju gott. Okej, vi kanske har kaffepulver. Kanske inte. Kolla i skåpet, Felix. Bra. Okej, vi har lite äckligt. Mios kaffelatte. Okay. This is not gonna be good. Okej, det här ser inte ut som kaffe. Det här är något annat. Hur ser det ut? Det luktar ganska gott. Får jag lukta, Felix? Det luktar vanligt kaffe. Och det är typ vitt. Och så är det svarta pluttar i. Okej. Okay. Mm. Svarta pluttar, pluttar. Hej, häll i det. Ja, det där. Jag fick av lite. Eller vi tar lite mindre. Vi tar typ sådär. Och smakar det? Kaffidaffi. Kaffidaffi? Ja, jag tror att det smakar kaffidaffi. Okej. Okay. Kaffidaffi. Skål. Skål. Jag tyckte ju fan var gott. Jag tyckte ju fan det var gott. Åh, det finns här lite på bordet. Det var fan gott, tycker jag. Tycker inte jag. Icke gott. Do not try this at home. Jävlar vad gott det var. Det är ju svinäckligt. Aldrig igen. Mm. Gott. Och så har vi sista saken för idag. Det är den tråkigaste saken. Som är faktiskt god. Ja, den nu är ganska god fisk. Den där tycker för jag. Det är ju fan den här fisk. Vet jag inte, för den här har jag inte smakat. Jag har bara smakat den andra. Jag har inte smakat Felix. Det brukar vara ganska gott. Ja, jag tycker den i alla fall. Mm, ja. Vad bra, Axel. Oj, det hände lite så. Okej, okay, skål. Skål. Jävla gott. Mm. Jag blev alltså, det blev lite, det var inte så gott att äta det rakt av kanske. Nej, lite surt. Jag skulle vilja ha lax till. Jävligt. Jag skulle vilja ha typ torsk till. Typ. Mm. Jag lär lite mer soja. Du är dum i huvudet, Felix. Titta på mun. Häll ut det på bordet. Oh, ja. Bra. Glöm som sagt inte att likea, subscriba, så hörs vi i nästa video. Hej då! Felix, säg hej då. Hej då! Bra där.